Det är lördag och vi är inne på den sista dagen av Nordic Light Open. Jag pratar med Stefan Frankel. Hur går det för er i Sundsvall? Det går fantastiskt bra måste jag säga. Det har varit en otroligt bra vecka som toppades igår med ett rekord på main event på 89 spelare. Väldigt roligt. Otroligt roligt för oss här uppe. Vad skoj. Har ni, det är 2 dagars event i år va? Det är 2 dagars event, ja. Så vi kommer att spela klart det någon gång i natt. Borde vinnaren vara korad. Utav 89 spelare, hur många var det som tog sig vidare till dagens dag 2? 32 spelare tog sig vidare nu och just nu är vi 20 kvar. Vem är det som, jag vet att Jenny ledde efter första dagen, det var ju lite roligt. Hur går det för henne? Jo, hon har fortfarande en bra stack vad jag kan se härifrån. Så det ser bra ut för henne, det vore kul att få med en tjej på finalbordet också. Verkligen. Är Anna kvar också? Anna är också kvar, hon ser också helt okej ut i chip, hon ligger runt average faktiskt. Är det några andra kända spelare som har lyckats hålla sig kvar? Knutar, Backlund kanske? Knusan är kvar, han sitter där och ser glad och nöjd ut, inte jättestor stack men han kan man aldrig räkna bort. Nej, det är bra det. Har du något speciellt tips på någon annan onämnd som du tror har en bra chans att vinna idag? Alltså vi har ju Örjan Winter, han går inte att räkna bort. Han må titta i sin bok, men det går inte att räkna bort honom. Han är alltid farlig. Ja, jättebra. Okej, har du någon uppskattning på när ni är klara? Kanske 2-3 natt, 4? 4 får jag inte hoppas. Vi stänger 3. Jag tror att 01:37 har vi korat vinnaren. Det låter bra. Vi ska se om jag är igång då. Annars får vi ta ett snack imorgon och prata lite grann mer om slutresultatet. Absolut, gör vi det. Ha en bra fortsatt spel, Stefan. Tack, detsamma. Hej.